står jag svart på vitt att det är fan hylen är skräd, står här. Hylen är skräd. Det är fan gott att titta på filmen! Men Johannes, vi... Nej, nej! Håll käften! Om det står att man ska se filmen i tidningen ska man fan göra det. Det är proffs som har skrivit det här. Det är professionella! Fuck! Bølgerne gik lidt højt, da vi mødtes sidste gang, og efterfølgende har du fortalt mig, at du var ikke sådan helt tilfreds med det, og du har spurgt, om ikke vi kunne gøre det her en gang til. Johannes Nyholm, instruktør af filmen Kæmpen, som går i danske biografer nu. Ja, jeg måske be om ursækt for, hur den diskussionen fortløb, og det var ikke min mening at brusa upp på det sättet. Jag kände att jag gärna skulle prata mer om innehållet och förmedla vad den här filmen handlar om för mig, varför jag har valt att göra den här filmen och så vidare. Det handlar ju om samhället idag, både i Sverige och i Danmark, och hur svårt det är att vara annorlunda i det samhället. Hur det kompromissas med mänskliga värden. Det är sådana saker jag skulle vilja prata om. Och filmen är ju så kämpar en hård kamp i ögonblicket med Spider-Man, Johnny Depp som sjörövare och så Baywatch. Ja, alltså jag ser inte det som någon kamp. Jag tävlar inte med de filmerna på något sätt, utan jag gör en film som ska betyda någonting för människor. Den har ju fått enormt fina betyg genomgående. Jag tror att den har 4,9 i medelbetyg, om man genomsnittsbetyg från de danska tidningarna. Och det är högre än någon annan film ute just nu. Mycket högre. Baywatch tror jag 1,5 eller någonting liknande. Men der taler vi om nogle få anmeldere, 5-6 anmeldere måske. 99.000 mennesker har set Baywatch. Hvor mange har egentlig set din film? Så, jeg har ikke så bra koll på det, men den går jo fortfarande på bio. Den går jo på Grand Teatret her i København, og den går på... Okay, hvis jeg har forstået det her ret, så har du en hovedkarakter, som har et øje og spiller petang. Kan du ikke forstå, at publikum har foretrækker at gå ind og se Baywatch? Jeg kan ikke forstå, hvorfor du prater om Baywatch. Jeg fatter ikke det. Hvad er det i dit sinne, som kobler Baywatch til den her filmen? Det vil sige ingenting som de her filmen har gemensamt. Ingenting. Det är ingenting i Baywatch som finns i jätten Kempen, och det är ingenting i Kempen som finns i Baywatch. Varför pratar de om det? Varför kan man inte prata om samhällskritiken i filmen? Varför kan man inte prata om hur Rickard ensam möter oerhörda svårigheter och tvingas med sitt handikapp att försöka bekämpa dem som en liten människa mot en stor gigantisk värld, men, som en David mot Goliat. Nu verkar det som om du igen blir mycket mycket vred. Är det något du gör? Nej, jag är inte arg. Er det noget, der ligger for instruktører, eller Bergman havde jo også sans for at være meget vred? Hvad fanden snakker du om? Jeg synes, lad mig lige vise dig det her Facebook-klip igen. Men det har vi redan tittat på. Vi har redan set det klippet. Du behøver ikke vise det igen. Men vi har redan set på det, okay? Men jeg ville bare godt stille dig et spørgsmål med det. Der er 81.000 mennesker, der har set det her klip. Og det er kommet ud til 200.000 mennesker. Du har arbejdet med din film i 10 år. Din film, og nu prøvede jeg lige at undersøge det i mandags. Din film er blevet set af 800... Det spiller ingen rolle med siffrorna. Må jeg ikke lige sige det? 833. Og der kom jeg til at tænke på en ting, det er... Du kan noget der i vores lille klip. Der. Og jeg tror, det er din vrede. Din vrede virker ægte. Det er ægte følelser. Det er det, folk vil have. De vil ikke have... Ja, de er... Oh.